Det är jättespännande för att se de olika länderna. Man får lära sig om Europa och när man kan förstå så kan man se världen på ett bättre sätt. Du har själv varit iväg på några besök i andra länder. Hur var det? Jag åkte till Grekland och det var jätteroligt. Jag fick lära mig ganska mycket om själva Grekland och jag ska till Bulgarien i mars. I think I will have fun. I think I will meet our friend and know another culture that can help us for our life. What do you think about this school so far? Oh, it's very big, it's fantastic, it's okay. Is it different from your school in Italy? Yes, it's a lot. There's a lot of difference. There are different laboratories here, and in our school there's only a class for some people. And when you study math, science, Italian, and in only a classroom. There aren't much corridors in our school, but here they're okay. Very long. Yeah. Vi möts halvvägs. Tillsammans så jobbar vi för att hitta vägar att kunna leva jämte varandra. Trots att vi bor i olika länder. Du, om man är elev på Paradisskolan, får man vara med i det här projektet då? Ja, om man är intresserad så får man vara med och resa, ta emot elever när det är utbyte. Det finns också elever som kanske inte vill resa för att man inte känner sig mogen för det. Men de deltar i projektet på hemmaplan. Mm.